Då har vi andra kvadreringsregeln igen. Så att A minus B i kvadrat är lika med A i kvadrat minus 2AB plus B i kvadrat. Sådär. Och då ska vi se vad som är istället för A och B. Och Här så ser vi det att A 1 verkar vara A. Så den är ju okej. Okay. Sen är det då alltså två gånger A. Två gånger A. Gånger någonting ska bli 16AB. Så Det här gånger någonting det måste då innehålla ett B och en åtta. För två gånger åtta det är 16, gånger A, gånger B. Och då har jag fått fram vad som ska vara i den här kvadraten. Så Allt det här B det är detsamma som 8 B här. Så vi skriver svar här. Kvadraten. Är lika med 8b och sedan då den här triangeln det ska ju vara då den här 8b i kvadrat så triangeln blir då 8b i kvadrat. 8 gånger 8 det är 64 och sen har vi då b kvadrat. Sådär.